Om det finns material i din kurs som läraren har gjort med verktyget sidor så har du också tillgång till den här knappen. Och med hjälp av den knappen så kan du både få texten uppläst och du kan också få den översatt. Jag ska visa hur det fungerar. Jag klickar på knappen avancerad läsare. Och det enda jag nu behöver göra är att gå ner och klicka på play för att få texten uppläst. Introduktion till studieteknik. Jag kan tycka att det är lite jobbigt att texten blir så här stor, så att jag brukar välja att gå upp här på textstorlek och välja att jag vill ha mindre text och att jag vill ha mindre mellanrum mellan raderna. För då tycker jag det blir lättare att följa med i uppläsningen. Studieteknik. Få en introduktion till studieteknik. Men som jag sa så går det också att få texten översatt. Och översättningen finns på den här knappen som ser ut som en liten bok. Här kan du välja vilket språk du skulle vilja ha texten översatt till. Jag tar och väljer engelska. Och så väljer du att du vill ha hela sidan översatt här. Och när du klickar utanför så blir den omedelbart översatt. Och det går givetvis även att få översättningen uppläst. Introduction to study skills. Get an introduction to... Jag tar och går tillbaka till originalsidan med den här knappen. Du kan få lägga märke till att filmerna som finns på sidan inte kommer med i uppläsningen. Uppläsningen tar bara den text som finns med på sidan. Översättningsfunktionen funkar också åt andra hållet. Här har jag en sida som är på engelska. Om jag klickar på Immersive Reader och så gör jag texten lite mindre som jag gillar det. Och sen väljer jag att jag vill ha översättning till svenska. Och hela sidan. Så får jag den översatt till svenska och kan även välja att få den uppläst på svenska om jag skulle vilja. Jag hoppas att det här är någonting som kan underlätta dina studier. Tyvärr fungerar det inte på allt material i Canvas, utan det beror på vilket verktyg läraren valde för att skapa materialet. Som jag sa i början så fungerar det med allt material som är skapat med verktyget sidor. Och det fungerar för närvarande även med material som är skapat med verktyget för uppgifter. Jag hoppas att det ska börja funka för fler typer av material.